Jag höjer rösten istället, du hörs bättre än mikrofonen, eller hur? Ja. Ja. Och det här är som sagt, jag hade tänkt att med en massa saker in här idag, men det är så himla mycket folk och det är lätt att skada något. Vi får ta lite små tydliga saker. Helt vanlig stekpanna. Och om det här nu inte fungerar så kommer vi hitta på en jättedålig ursäkt och så gör jag något helt annat istället. Hej. För er män nu som inte kan göra det här när ni kommer hem, så kanske det är ni som ska stå framför spacen i alla fall. Så det är ingen prestige.